lite yoga. Katt. Okej, vi kör en brassering. Jag ska göra en fotboll här. Skit i det. Han ska vara Robin van Persie. Akta. Nej, reklamen. Nej, skit. Nej, jäklar i det. Ah! Snygg vinkel. Sexy motherfucker. Nej, kom lägga ut och pilla bordet. Jag vet. Äkta United. Passa. Det står med skruvarna nu. Ja. Så klipper du här sen i rörelsen. Vadå? Jag fattar. Jag filmar bara den nu. Jag fattar inte. I rörelserna. Ja. Så har som värsta super slow-mo så man ser det ryker. Nej, man klipper bort lite ur hela alltet så har man lite mellan så blir det sånt, du vet. Sån blinkande. Andra benet över. Oj, jag fick inte med det. Gör lite filtar så. A place for heroes. Ja, vänta, jag kommer här glider bredvid. Gör en överstega här. Jag tror inte jag fick med det, men... Det går åt fel håll. Han kan inte göra det håll. Jo. Jag gick ju höger. Höger. Ja, det kvittar väl. Det är inte gott dåligt att göra. Jag gick ju höger, vänster, höger. Det ser man alltid gör. Jag vågar inte igen. Kille, kör vi. Oj. Ja. Du vet vad Marianne Angmars barn heter? Konrad. Marie och Ann. Så blir Maria. Det är rätt kul. Okej, gör det då. Det fick du med. Jag skulle göra så vi fick 4 armar. Tobbe, det fick du med den. Nej, mitt sista skott. Nej. Ofta krylligt. Ska vi dra? Detta får bli utseende. Sista mål. Zoom in. Utseende, det här. Det är där. Utseenden. Vilket klick! Jag tror att filma eller något annat.